Hej hej och välkommen ska ni vara till ett helt nytt eftermiddagsavsnitt på min kanal. Och god morgon på er, eller god eftermiddag rättare sagt. Idag tänkte jag att vi skulle köra Happy Rome. Jag har sett att det är många youtuber som spelar det. Så jag tänkte först som vi testa. Nej. Om vi gör bort. Eller vänta. Vi sätter den där. Aha. Så då. Ah. Så då. Oj, oj. Nähä. Ja, och så får ni inte glömma bort att tumma upp klippet. Men, sätt. Vänta. Bort. Oj. Men. Så. Och sen. Mina. Okej. Träffar på en hoppar ett 5 gånger. Okej, det kan vi nog fixa. Så. Nämen. Har vi något? Nej. Femhundra skada. Så. Så där ja. Oj. Och sen rensa skärm. Och så ja, säg gärna vad ni tycker, om ni vill se mer utav Happy Rome. Nej! Vad kostar de? Oj. Ja. Oj. Ska vi se. Om vi speedar upp att lite grann här. Så. Ja, så vi håller på med de här orsaken 500 är skadade. Det är de man... det är det man ska göra. Nej. Oj. Det blev ju lite fel. Så. Nähä. Vi tar en liten paus här så är vi strax tillbaka. Ja. Då var vi tillbaka här igen. Oj.
Nu lyckas vi få något. Oh! Två stycken, sa de. Nej! Sen, vänta, vi rensar. Så. Och sen hoppare. Ja. Ska vi se. Nej! Använd två taggar fullt ut. Vi ska ha. Så. Ska vi se. Och kom igen. Snart. Ska vi se om vi lyckas. Ja. Oh, vad nära. Okej, en, två. Tre. Aha, ja. En, två, tre, fyra, fem. Ja, bra. Oj. Nu är det nästan som man kan plocka bort dem. Och sen byter man ut mot en sån istället. Så då. Kanske det går bättre. Nej. Jag gör ett nytt försök då. Jag har observerat det rätt blodigt med om jag den här provdockan. Femton. Ska vi se. Om man. Där då. Ska vi se. Snabbt. Oj, vad fel det blev. Så då. Man ska använda pilarna fullt ut och. Nej. För att vi ska kunna använda pilarna fullt ut så får vi göra så här. Eller de taggarna, rätta heter de. Nej. Nu får vi nog tänka efter lite här hur vi ska. Nej. Där då. Så. Nej. Han.
Nej. Om vi trycker in i denna menyn. Så. Aha. Nu verkar det som de kommer explodera så fort. När de kommer under just. Nej. Vad nära. Vi är så nära hela tiden. Då får vi väl ha. Så då. Ja, och sen sätter man en mina typ i mitten. Så borde nästan funka, tycker jag. Nähä. Nu vet jag att det blir helt. Galet. Oh, yeah. Ah. Oh, kom igen. Oh yeah. Nani, nu är det faktiskt så att det är slut för idag. Men glöm inte tumma upp klippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt på min kanal. Så ni får ha det så bra så länge. Hejdå.